Välkomna. Tack så mycket. Är ni taggade? Ja, absolut. Absolut. Hur alltid. Taggade är ni på en skala 1-10? 11. 12. Vilka är ni? Jag är Martin. Jag är 20 år och jag spelar bas i bandet Ignore the Elephant. Och vi spelar poprock. Är det nu jag ska dra favoritmat och sånt? Kanske. jag är sjukt sugen på korv stroganoff nu, kan jag säga. Det är så här, det är som god mat som man kan äta hur mycket som helst av. Så det är nice. Sommaren är ju lätt den bästa årstiden också. För övrigt. Land, Australien. Där har vi den eviga sommaren också. Beckius dör där borta i hörnet. Det blir din tur också sen. Nej, men ärligt, Australien är svinsoft för det är så sköna människor där och det är den eviga sommaren. Så det är nice. Favoritord, paradiddel. Det är grymt ord. Måste jag förklara. Det är en trumgrej och vi har två trummisar här. Snälla hjälp mig förklara paradiddel. Paradiddel är alltså, om man säger, om man har händerna framför sig så är det höger, vänster, vänster, höger. Det är en paradiddel. Om man slår på en trumma. Höger, vänster, vänster, höger. Jo. Höger, vänster, höger, höger, vänster, höger, vänster, vänster. Så kanske det. Det är en massa slag alltså. Sen kan, ska vi dra dubbelparadiddel också? Nej, vi hoppar den. Paradiddel. Favorit frukost. Shit, pannkakor alltså. Med hallonsylt och grädde. Det är gott. Det är typ oslagbart. Räcker vi över ordet. Tack. Se, namn. Ja, det har jag ett. Jag heter Simon. Jag är 21 år gammal. Och jag sjunger och spelar synt i Ignore the Elephant. Som är ett poprockband. Min favoritmat är... det finns en levain med pesto, alltså typ en macka med pesto och kyckling och mozzarella som är helt, det är det bästa jag vet. Min favoritårstid är utan tvekan hösten. Mitt favoritland är nog, jag har varit i England en gång men jag får nog säga England och då gärna London. Mitt favoritord är inferno, älskar det ordet. Ja, men jag älskar... inte ni mina vänner? Nej, då går jag. Det är mitt favoritord för att jag är ett inferno typ själv. Min favoritfrukost är... gröt är det absolut inte. äggröra med bacon och så lite timjan på det. Och så något rostat bröd eller någonting. Där har vi det. Varsågod, Möller. Underbart. Ja, jag heter också Simon. Jag är 20 år gammal, inte 21 som du. Jag spelar gitarr i bandet Ignore the Elephant, som är ett poprockband från Göteborg. Min favoritmat tror jag nog är någon god pastarätt eller något sånt där. Det mesta går bra. Sommaren är bästa årstiden. Yes, det är det. Favoritland. Jag säger nog också England. Jag har också bara varit där en gång, men det är... England? Nej, vad dåligt. Nej. Ja, du är diskad. Jag är Anna Bok. Favoritord är nog ett ord som vår trummis Andreas Oxegren har kommit på. Shushulu. Det är bästa ordet. Bästa frukosten är... mackor och yoghurt och ett glas juice. Och kaffe. Och då skrattar alla. Jag heter Andreas och jag är 21 år. Jag är trummis i bandet. Samma band som alla de andra här. Ignore the Elephant. Vi spelar poprock. Och min favoriträtt eller mat är pannkakor. Årstid är sommar. Och favoritland är England. Ord. Det måste ju lugnt vara mitt eget. Som Simon är. Ja, det är sant. Men jag kan ta machata då. Det är också ett påhittat ord som jag inte vet varför finns. Och frukost är också pannkakor. Jag heter Martin, jag är 21 år, jag spelar i Ignore the Elephant. Gitarr? Ja, just det, gitarr gör jag där också. Det är
poprock. Min favorit, farmors köttbullar är ändå bästa maten. Farmors mat allmänt, bästa maten. Årstid, sommar. USA är nog favoritlandet. Världens bästa ord är supercalifragilisticexpialidocious. För det är världens längsta ord. Kan även. Joho. Upplands väskor. jag äter faktiskt inte frukost. Så nej, jag har inte tid. Det finns inte. Ja, men liksom, det funkar bara inte. Jag får inte in det liksom. Så jag... Vilken fruktansvärt engångsragg du är då. Ja. Det är hans gett. Din sister. Your sister should know. Det är en grej. Det är en grej. Ja, då är jag nöjd. Med... Vi går vidare. Tack. Tack. Ja. Hur har ni förberett er? Hur? Ja. Vi vaknade och blev uppringda och frågade om vi ville spela här för att det var ett annat band som hade hoppat av. Så vi har inte förberett oss. Och... Vi förberedde oss med kaffe på Statoil i Bollebygd. Ja. Nej, korv. Korv också. Statoil, jag korv. Jag hamburgare. Käften. Har ni några ritualer som ni kör innan? Det får vi bipa. Det får vi inte. Men vad fan? Om du tänker... Jag brukar förbereda mig genom att gå runt och vara arg. Och sen det är sant. Jag skulle ljuga i fan. Och sen brukar Simon komma och säga att nu får du lugna ner dig. Och så säger jag att håll tyst. Och så spelar vi sen. Vi två brukar bara sitta och alstra i ett hörn. Så jag sitter och vara jättesvåra. Vi ligger egentligen bara på golvet och samlar energi. Och så för att vi har ångest typ, för vi är svåra. Ja, liksom. Ja, men det är bara så jävla jobbigt att vara oss hela tiden. Liksom. Man måste lagra energi. Liksom. Det är jobbigt, liksom. Ni förstår vilket liv man lever. Det är jobbigt. Jag har bara tid att vara ledsen. Liksom. Det är liksom enda tiden jag har. Det är ett gäng. Sluta nu, du spelar inte. Jag spelar inte fler. Drama Queens. Ja. Det står ta mig från kärleken på hans tröja. Det gör faktiskt det. Ja. Vi bara sitter här och driver mot varandra. Vi gillar ju varandra egentligen. Prata för dig själv. Nu är vi tysta en stund. Okej. Har ni några idoler? Mig själv. Men lägg av. Jag gillar Dave Grohl. Han är kung. Dave Grohl. För alltid. President. Ja. Obama. Nej, jag är inte emot Obama. Jag älskar Freddie Mercury, Donald Trump. Det finns väl ingen som gillar honom. Herregud. Det är mäktigt att kunna vara så dum och ändå typ komma undan med det. På ett sätt gillar man honom för att han står ändå där och han står där och försvarar den där skiten. Det är beundransvärt att han kan prata så mycket skit utan att tappa rösten. Ja, men det är faktiskt förundransvärt att leva en sån jävla parallell verklighet. Ja. Att man kan vara så dum och bara inte fatta. I alla fall, förebilder. Jag älskar Freddie Mercury. Jag tycker ingen här tycker om Donald Trump. Nej. Ingen här tycker om Donald Trump faktiskt. Vi är ganska emot honom. For the record. Han ser rätt kul ut, men jag hade inte velat ha hans hår. Nej. Det är vad jag har att säga. Ja. Ingen annan som har en idol. Det är alla som. David Bowie. Lill-Babs. Älskar Lill-Babs. På riktigt, genuint älskar Lill-Babs. Du gillar ju... Jag gillar Liam Neeson. Liam Neeson är jag kär i. Och Walter 1-2 Aina. Det är med. Och Måns Nathanielsson. Och hon... Ola Salo har vi också. Ola Salo, ja. Jag träffade honom en gång. Jag fick typ fram inte några ord. Jag fick jag fick ut var ett stånd. Det måste jag också göra. Men vad fan? Det här är... Det händer varje morgon. Du kan inte titta här och skämmas för kroppen. Det är inte okej. Okej, sista frågan. Vad är målet med er musik? Världskära välde. Att någon tycker om oss. Jag har fått kompisar genom det här.
Det har varit mitt mål. Jag ville bara ha vänner. Min kompis farsa stagedivade på Sticky. Det var ett sånt här, det var ett delmål liksom när han farsa på gamalén. Han tog på mig. Han fyllde 50 år. Fyllde 50 och faceplantade när han försökte stagedive. Det var asfett. Han drog i min scarf. Han stod längst fram och drog i min scarf. Det blir scarfs. Det blir scarfs. Och sen så drog han mig i ja, snoppen. Ja, men det gjorde han faktiskt. Och sen, vi klipper ingenting nu. Nej. Det var det är lite som min engelska lärare på gymnasiet. Alltså hon sa till alla ut. Nej, det hände bara en gång. Vad hette hon sa det? Nej, men det var lite som när alla andra i klassen sa fuck i klassrummet. Så sa hon, säg inte fuck. Men när jag sa det, hon har bara gett upp. Liksom. När jag sa faktiskt bara, ja precis. Sen, kanske bara för att hon ville fucka mig. Ja, det är spårat. Tack för att ni kom. Lycka till.